Säg hej. Okej. Okay. Ja, alltså Jenny har, vi ska göra någon grej nu. Jag har inte en aning om vad det är, men Jenny har någon idé om hur det här ska gå till. Jag har inte en aning. Vi kommer till det. Okej. Okay. Mm. Hej allihopa! Hej! Har du voice crack? Ja. Hej! I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Hej allihopa! Det här är Johan. Hej. Min låtsaspappa, eller min extra pappa, eller vad man vill kalla honom. Oh. Och han ska vara med i min video idag. Och vi ska köra The Marshmallow Challenge. Mm. Vi har en varsin marshmallowpåse. Och en varsin bunke. Oh. Och spotta ut marshmallowsarna i. Och ett varsin glas vatten för att skölja munnen. Och challengen går ut på att man stoppar in marshmallows i munnen. Och sen så ska man förklara liksom ett land. Eller man ska säga ett land. Eller en stad, eller... Ja. Ja, men om jag säger Amerika, då slutar ju Amerika på A. Mm. Då ska du säga något som börjar på A. Ja, precis. Ett land. Ja, eller en stad, eller vad man nu bestämmer att man ska ha. Ja, ska vi bestämma vad vi ska ha då? Vi kan väl ta länder. Länder och städer, eller ska vi ha länder, städer och kontinenter? Det kan vi ta alla tre. Mm, alla tre. Länder, städer och kontinenter. Yes. Ta bunken. Mm. Oj, nu vinner jag det här. Shit, okej. Okay. Mm-hmm. Så. Okej. Okay. Oh. Oh. Det är väldigt många. Okej. Okay. Nu ska vi bara fylla munnen. Med hur många? Man tar en och så säger man... Jaha, okej, okay, en åt gången. Ja. Mm. Det är som kör med bunny typ. Okej. Okay. Vi kör lite egen version av det här, för jag vet inte hur det egentligen går till. Ska jag börja eller ska du börja? Du kan börja. Okej. Okay. Afrika. Andorra. Du måste ta den. Du får inte äta den. Ser. Okej. Du får inte tugga på den. Andorra. Det går bra. Nu blir det A igen. Asien. Nepal. Bra. Von. Non. Okej. Nederländerna. Nej, jag ska stoppa in först. Nederländerna. Jag gör inte. Asterix. Afghanistan. Azerbaijan, så är det. Okej, Afghanistan. Afghanistan. Norrköping. Göteborg. Chubby Bunny också. Så det blir en Chubby Bunny. Chubby Bunny. En Chubby Bunny challenge också. Mm. Så kör. Ja, det gör vi. Och det är min första Chubby Bunny, så det ska bli väldigt spännande. Mm. Okej. Okej.
Chubby Bunny. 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 Jättebra. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Jag ska ta en till. Och vi helskotta. Vi skulle kunna ta Fia med knuff också, bara vanligt för att avsluta. Lite enklare. Åh, gud. Äter du en till? Och det smakar bra? Ja. Mm. Jag tycker det. Det är inte riktigt så som det är. Så som jag har tänkt, tror jag. Jag är inte sugen på marshmallows mer och jag tror kanske inte att jag kommer bli det heller på länge. Om det inte blir mer Chubby Bunny i framtiden. Ja. Då kommer jag. Mm. Hej. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Mm. Gilla gärna och kommentera om ni vill att Johan ska vara med i några mer videos. Och glöm inte att trycka på prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hej då! Hej då!